Johan Blomberg, det blir kryss mot Hammarby borta efter en ganska bra prestation från AIK. Hur är känslan efteråt? Ja, men jag är besviken. Som du säger, jag tycker vi har en bra match och förtjänar absolut 3 poäng. Så att, det känns lite som en förlust faktiskt. Du var väldigt delaktig, kanske framförallt i första halvlek. Det känns som du hade oceaner av yta runt dig. Var det någon yta du hade identifierat att du kunde få? Ja, det är min roll på plan. Liksom. Det är den ytan som jag spelar i. Så att, konstgräset gjorde att det var lätt att sätta in bollarna. Och, ja, som du säger, jag fick mycket yta och bra bollar liksom, att jobba med. Så att, vi skapade en hel del, men tyvärr bara 1 mål. Var det någonting i matchplanen tror du som överraskade Hammarby? För att det var ju spel mot 1 mål hela första. Jag vet faktiskt inte hur de har lagt upp sin taktik och så, men de hade ju inte riktigt koll på oss om man säger så, liksom, utan vi blev ju väldigt fria, liksom, vi kom rätt vända mycket och sådär. Sen andra halvlek så försöker de väl justera det lite, men jag tycker vi skapar mycket i andra halvlek också, så att ja, vi gör det bra. På alla de här hörnerna så blev det ändå inte så farligt så ofta. Du gör förvisso ett mål där som blir offside, men var det någonting där ni hade kunnat göra lite annorlunda kanske? Ja, det är svårt att säga. Jag tror hörnor är ganska mycket tillfället också om det blir mål eller inte. Så att, ja, Hauke var nära på nick innan, så att med lite flyt hade den suttit. Berätta om ditt mål då, som inte blev mål till slut. Ja, det är en fast situation och bollen kommer utslutsande mot mig där. Och, ja, jag försöker bara få den i bortre och Henrik släpper den mellan benen. Då man tycker att han påverkar målvakten på något sätt. Så att, ja, jag vet inte om det ska vara offside eller inte, men han blåste så att det är bara att acceptera. Men hur kändes det runt planen? Alltså på planen, förlåt. Nej, min känsla att det är mål. Men jag är ganska säker på att Henok står offside. Sen om man påverkar målet eller inte, det är upp till domarna att bestämma. Liksom, och, ja, de beslutade att han påverkar målvakten så att som sagt det är bara att acceptera. Hur gick tankarna i laget och snacket då på plan? Klockan tickar upp 65, 70, 75 minuter och ni fortsätter under jagan. Ja, när vi bara sa till varandra liksom att vi bara fortsätter så som vi gör för att det funkade bra. Liksom och, vi fortsätter skapa chanser in i det sista, men sättet väntar lite andra målet. Hur var känslan här inne då efter att ni kom in? Nej, besviket. Som jag sa, det känns som en förlust idag faktiskt. Vi är ett mycket bättre lag idag tycker jag än vad Hammarby är, så att, vi hade velat ta 3 poäng idag.